بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. Välsignad vare han som steg för steg har uppenbarat för sin tjänare den måttstock, med vilken rätt kan mättas och skiljas från orätt, och som skall tjäna som en varning för alla folk. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. Han som äger herraväldet över himlarna och jorden, som ingen son har avlat och i vars herravälde ingen har haft del, han som har skapat allt och gett det skapade i dess rätta utformning. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. Men människorna sätter i hans ställe upp gudar som inte kan skapa något eftersom de själva är skapade. De kan varken skydda sig mot ett ont som hotar dem eller tillerkänna sig själva förmåner, och de har ingen makt över döden, livet eller uppståndelsen. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا. Förnekarna av sanningen säger: denna Koran är ingenting annat än en härva av osanningar som man har satt samman med andra människors hjälp. Med detta har de begått en svår orätt och gett spridning åt en lögn. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. De säger också: det är bara sagor från förfädernas tid som han har låtit skriva ned och som man får upplästa för sig morgon och afton. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما. Säg Muhammad, den som har uppenbarat denna Koran är den som känner himlarnas och jordens hemligheter. Han är Gud, ständigt förlåtande och barmhärtig. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا. Och de säger: vad slags sändebud är detta som äter vanlig föda och besöker marknaderna som vi andra? Varför har inte en ängel sänts till honom för att uppträda som varnare tillsammans med honom? أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. Eller de säger: han hade verkligen kunnat få en skatt, eller varför inte en trädgård varifrån han kunde ha hämtat sin föda. Och de orättfärdiga säger till de troende: den som ni följer är bara en man som står under inflytande av trolldom. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. Se hur de beskriver dig. De har helt gått vilse och kan inte finna vägen.
تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. Välsignad vare han som, om det är hans vilja, skall skänka dig det som är bättre än det som de nämner i lustgårdar vattnade av bäckar, och reser palats för dig i paradiset. بل كذبوا بالساعة واعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. Men detta är inte nog. Det som de förnekar är den yttersta stunden, och för de som förnekar den yttersta stunden har vi en flammande eld i beredskap. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. När den ser dem på avstånd, låter den höra sitt ursinniga rytande och rosslande läten. وَإِذَا أُلْقُوا مِنْهَا مَكَانًا ضَيِّقًا مُقَرَّنِينَ دَعَوْا هُنَالِكَ ثُبُورًا. Och när de kastas, sammankedjade, i någon av dess trånga hålor, ber de där nedifrån om förintelse. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا. Men en röst skall säga, be inte idag om förintelse, be om många förintelser. قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء ومصيرا. Säg, är detta det bästa? Eller är det den evigt grönskande lustgård som de gudfruktiga har utlovats? Den är deras belöning och målet för deras färd. لهم فيها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مسؤولا. Där skall alla deras önskningar uppfyllas, och därför blir de till evig tid. Gud själv borgar för infriandet av detta löfte. ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل. Och den dag då han skall samla dem med dem som de dyrkade i Guds ställe, skall han fråga dem senare, ledde ni dessa mina tjänare på avvägar eller gick de självmant vilse? قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا. De skall svara, stor är du i din härlighet. Vi själva hade inte rätt att ta andra än dig till beskyddare. Du lät dem och deras förfäder njuta av livets goda till dess de helt glömde att åkalla dig. De var som förtorkat, obrukbart land. فَقَدْ كَذَّبُوكُمْ بِمَا تَقُولُونَ فَمَا تَسْتَطِيعُونَ صَرْفًا وَلَا نَصْرًا وَمَنْ يَظْلِمْ مِنْكُمْ نُذِقْهُ عَذَابًا كَبِيرًا. Och Gud skall säga, nu har de som ni tillbad visat att ni sade om deras gudomlighet var lögn, och ni kan inte avvärja straffet och inte få hjälp. Den bland er som begått denna synd skall vi låta utstå ett strängt straff.
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا. Sex har inte före dig sänt andra budbärare än sådana som åt vanlig föda och besökte marknaderna som andra människor. Med några av er som redskap har vi utsatt andra för prövningar. Kommer ni att visa tålamod i motgången? Din Herre ser allt. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. Och de som inte hoppas att de skall få möta oss säger, om ändå änglar hade sänts till oss, eller om vi ändå hade fått se vår Herre. Vilken hög uppfattning har de inte om sig själva? Vilken oförskämd uppstudsighet! يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. Den dag då de får se änglarna, finns det inte längre något hoppfullt budskap för de trotsiga syndarna. Och de hörs klaga, ett oöverstigligt hinder utestänger oss från Guds nåd. وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا. Och vi ska se på det som de tror sig ha åstadkommit och vi ska förvandla det till stoft som skingras för alla vindar. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. De som har paradiset till arvedel skall den dagen få glädjas åt en bättre boning och njuta en behagligare middagsvila. وَيَوْمَ تَشَقَّقُ السَّمَاءُ بِالْغَمَامِ وَنُزِّلَ الْمَلَائِكَةُ تَنزِيلًا. Och den dag då himlen och dess molntäcke rivs upp och änglarna sänds ner i våg efter våg. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. Då skall alla se att det sanna herraväldet är i den nåderikes hand. Och för dem som förnekade sanningen skall detta bli en dag av djupt elände. وَيَوْمَ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِ اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا. Den dag då den orättfärdige biter sig i handen i förtvivlan och ropar, om jag ändå hade följt sändebudets väg. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Nu är jag förlorad. Om jag ändå hade avstått från vänskapen med den mannen. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. Han ledde mig på avvägar, när Guds budskap redan hade nått mig. Så leder djävulen människan vilse och tar därefter sin hand ifrån henne.
وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Och sändebudet har sagt, Herre, mitt folk ser på denna koran som något föråldrat som kan läggas åt sidan. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍ عَدُوًا مِنَ الْمُجْرِمِينَ وَكَفَى بِرَبِّكَ هَادِيًا وَنَصِيرًا. På samma sätt har vi låtit varje profet mötas av fientlighet från de obotfärdiga syndarnas sida, men du behöver ingen annan vägvisare eller hjälpare än din Herre. وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْلَا نُزِّلَ عَلَيْهِ الْقُرْآنُ جُمْلَةً وَاحِدَةً كَذَلِكَ لِنُثَبِّتَ بِهِ فُؤَادَكَ وَرَتَّلْنَاهُ تَرْتِيلًا. Och de som förnekar sanningen säger, varför har inte hela Koranen uppenbarats för honom i ett sammanhang? Så har vi gått till väga för att stärka din övertygelse. Ja, vi har fogat ihop dess stycken i den bästa ordning till ett väl sammanhållet helt. وَلَا يَأْتُونَكَ بِمَثَلٍ إِلَّا جِئْنَاكَ بِالْحَقِّ وَأَحْسَنَ تَفْسِيرًا. Och vilka exempel de än lägger fram, vilka frågor de än ställer till dig, kommer vi att ge dig sanningen och den bästa förklaringen. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا. Dina motståndare ska föras samman liggande framstupa på sina ansikten för att kastas i helvetet. Deras ställning är den mest osäkra av allas, och de har förirrat sig längst från den raka vägen. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَجَعَلْنَا مَعَهُ أَخَاهُ هَارُونَ وَزِيرًا. Och Sex gav Moses uppenbarelsen och gjorde hans broder Aaron till hans medhjälpare. فَقُلْنَا اذْهَبَا إِلَى الْقَوْمِ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا فَدَمَّرْنَاهُمْ تَدْمِيرًا. Och vi sade till dem, gå till dem som har påstått att våra budskap är lögn, och så förintade vi dem till sista man. وَقَوْمَ نُوحٍ لَمَّا كَذَّبُوا الرُّسُلَ أَغْرَقْنَاهُمْ وَجَعَلْنَاهُمْ لِلنَّاسِ آيَةً وَأَعْتَدْنَا لِلظَّالِمِينَ عَذَابًا أَلِيمًا. Och minns Noas folk. När de kallade sina sändebud för lögnare lät vi dem dränkas av floden och gjorde dem till ett tecken för människorna. För alla orättfärdiga har vi ett plågsamt straff i beredskap. Och minns stammarna Ad och Tammud och folket i Aras och många släkten däremellan. وَكُلًّا ضَرَبْنَا لَهُ الْأَمْثَالَ وَكُلًّا تَبَّرْنَا تَتْبِيرًا. Alla dessa folk gav vi varnande exempel, och när de inte ville lyssna utplånade vi dem från jordens yta. وَلَقَدْ أَتَوْا عَلَى الْقَرْيَةِ الَّتِي أُمْطِرَتْ مَطَرَ السَّوْءِ أَفَلَمْ يَكُونُوا يَرَوْنَهَا بَلْ كَانُوا لَا يَرْجُونَ نُشُورًا. De som inte vill tro måste ha träffat på den stad över vilken vi lät ett regn av död och förintelse falla. Har de inte sett något och inte lärt något? Nej, de ser ju inte fram mot någon uppståndelse. وَإِذَا رَأَوْكَ إِنْ يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزُوًا أَهَذَا الَّذِي بَعَثَ اللَّهُ رَسُولًا. När de ser dig, Muhammad, vill de försöka göra narr av dig,
och säger: är detta den man som skall vara Guds sändebud? Hade vi inte varit så trogna mot våra gudar, skulle han ha kunnat förmå oss att överge dem. Men när de ser straffet som väntar dem, skall de inse vem som hade förirrat sig längst från den raka vägen. رأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا. Vad anser du om den som gör sina egna lidelser till Gud? Tar du ansvar för en sådan människa? أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. Eller tror du att de flesta av dem lyssnar eller att de använder sitt förstånd? Men de är inte bättre än kreatur. Nej, de har ännu oklarare begrepp om vägen än kreatur. أَلَمْ تَرَ إِلَى رَبِّكَ كَيْفَ مَدَّ الظِّلَّ وَلَوْ شَاءَ لَجَعَلَهُ سَاكِنًا ثُمَّ جَعَلْنَا الشَّمْسَ عَلَيْهِ دَلِيلًا. Har du inte sett hur Gud låter skuggan förlängas? Om han hade velat kunde han ha låtit den stå stilla. Men vi har bestämt att solen skall visa den dess väg. Och till sist griper vi den och drar den till oss steg för steg. Och det är han som gör natten till en klädnad för er och gör sömnen till vila och gör var dag till en uppståndelse. وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا. Och han som sänder ut vindarna, som varslar om hans nåd, så låter vi rent vatten falla från skyn. لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا. För att därmed ge liv åt dött land och låta många av dem som vi har skapat, både kreatur och människor, dricka. لقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا. Och vi har på bästa sätt förtydligat ett tecknen i Koranen för människorna för att förmå dem till eftertanke. Men de flesta människor vägrar envist att visa tacksamhet. وَلَوْ شِئْنَا لَبَعَثْنَا فِي كُلِّ قَرْيَةٍ نَذِيرًا. Om vi hade velat skulle vi ha sänt en varnare till varje stad. فَلَا تُطِعِ الْكَافِرِينَ وَجَاهِدْهُمْ بِهِ جِهَادًا كَبِيرًا. Men lyssna inte till vad förnekarna säger utan kämpa oförtröttligt mot dem med Koranens hjälp. وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. Och det är han som låter de två stora vattenmassorna röra sig fritt. Den enas vatten är sött och släcker törsten och den andras är salt och bittert. Och som har rest ett hinder mellan dem, en skiljelinje som de inte kan överskrida. وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ مِنَ الْمَاءِ
بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. Och det är han som har skapat människan av vatten och gett henne hennes känsla för härstamning och släktskap och de band som upprättas genom äktenskap. Din Herre har makt över allt. وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَنْفَعُهُمْ وَلَا يَضُرُّهُمْ وَكَانَ الْكَافِرُ عَلَى رَبِّهِ ظَهِيرًا. Och ändå finns det de som i Guds ställe dyrkar vad som varken kan gagna dem eller skada dem. Och förnekaren gör sig till medhjälpare till de onda krafter som sätter sig upp mot hans Herre. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا مُبَشِّرًا وَنَذِيرًا. Vi har bara sänt dig, Muhammad, för att du skall förkunna ett glatt budskap om hopp och som varnare. قُلْ مَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ أَجْرٍ إِلَّا مَنْ شَاءَ أَنْ يَتَّخِذَ إِلَىٰ رَبِّهِ سَبِيلًا. Säg, för detta begär jag ingen lön av er. Jag begär bara att den som är beredd slår in på vägen som leder till hans Herre. وَتَوَكَّلْ عَلَى الْحَيِّ الَّذِي لَا يَمُوتُ وَتَوَكَّلْ عَلَى الْحَيِّ الَّذِي لَا يَمُوتُ وَسَبِّحْ بِحَمْدِهِ وَكَفَى بِهِ بِذُنُوبِ عِبَادِهِ خَبِيرًا. Sätt din lit till honom som lever och aldrig dör och lovprisa honom. Han behöver ingen som underrättar honom om hans tjänares synder. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا. Han som har skapat himlarna och jorden och allt som finns däremellan under 6 dagar och som tronar över skapelsen i sin allmakts härlighet. Han, den nåderike. Rikta därför dina frågor om honom till en som är väl underrättad. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اسْجُدُوا لِلرَّحْمَنِ قَالُوا وَمَا الرَّحْمَنُ أَنَسْجُدُ لِمَا تَأْمُرُنَا وَزَادَهُمْ نُفُورًا. Men när de uppmanas att falla ner i tillbedjan inför den nåderike, säger de, vad är då den nåderike? Skall vi på din befallning falla ner inför vad som helst? Och detta leder till att deras motvilja växer. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. Välsignad vare han som har smyckat himlens valv med stjärnbilder och där satt upp en lågande fackla och en måne som återkastar dess sken. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. Och det är han som låter natten och dagen följa på varandra, ett tecken för den som vill begrunda skapelsens under eller tacka Gud. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Den nåderikes sanna tjänare går lugnt och värdigt och utan later på jorden, och när avgudadyrkarna vill inleda ett samtal med dem svarar de med fredshälsningen. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Och under natten vakar de i bön, ömsom faller de ner inför sin Herre, ömsom står de upp. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
Och de ber, skona oss, Herre, från helvetet, straffet som är ett lidande utan slut. Innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Det är en usel boning och en usel rastplats. وَالَّذِينَ إِذَا أَنْفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا وَلَمْ يَقْتُرُوا وَكَانَ بَيْنَ ذَلِكَ قَوَامًا. Och när de ger åt andra, visar de sig varken slösaktiga eller snåla. Däremellan finns en medelväg. وَالَّذِينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللَّهِ إِلَهًا آخَرَ وَلَا يَقْتُلُونَ النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. Och de anropar aldrig en gudom vid sidan av Gud, och de berövar aldrig en människa livet, som Gud har förklarat heligt, annat än i rättfärdigt syfte, och de avhåller sig från äktenskapsbrott. Den som begår dessa svåra synder skall få sona dem med en exemplarisk bestraffning. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. Och på uppståndelsens dag skall hans straff fördubblas, och han skall gå bort med skammen för att lida detta straff i evighet. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. De skall inte straffas som visar ånger och blir troende och lever ett rättskaffens liv. Istället för deras dåliga handlingar skall Gud sätta goda handlingar, därför att Gud är ständigt förlåtande, barmhärtig. وَمَنْ تَابَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَإِنَّهُ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابًا. Och den som ångrar sig och därefter lever rättskaffens, har vänt tillbaka till Gud i sann och uppriktig ånger. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. Den nåderikes sanna tjänare är också de som inte vittnar falskt och som, när de träffar på människor inbegripna i lättsinnigt tal, går vidare med värdighet. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. Och som, när de erinras om sin herres tecken, inte störtar ned, blinda och döva som avgudadyrkarna inför sina gudabilder. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Och de som ber, Herre, låt våra hustrur och barn skänka oss glädje och gör oss till föredöme för de gudfruktiga. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. För sitt tålamod i livets alla skiften skall sådana människor belönas med de högsta boningarna i paradiset, och de skall hälsas välkomna med fredshälsningen. خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. Där skall de förbli till evig tid. Där är det gott att ha sin boning och gott att vara.
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. Säg, Muhammad, till dem som inte vill tro, min herre bekymrar sig inte om er och den bön som ni försummar att rikta till honom. Men ni har kallat hans budskap för lögn och straff följer osvikligt på denna synd.